Okej. Hej, hej och varmt välkomna till Brillovox. Vi har ju en fantastisk morgon här att se fram emot. Jag tänkte börja med att förklara lite om Brillovox och sen så kommer ni få höra mer om damerna som vi ska höra det mesta om sen. Men igår, den 7 december, så fyllde Taverna Brillo år, 9 år. Under 2 av de åren så har vi faktiskt snart 2 år gjort Brillovox. Och det har varit med Taverna Brillo helt enkelt. Och nu har vi kommit till en punkt där jag får sitta och samtala med de här underbara vännerna, eller damerna helt enkelt. Och en underbar konstnär och målare och en konstvävare skulle jag vilja säga. Och jag känner mig otroligt glad och hedrad för att sitta här med just er idag. Och jag tänkte tala lite om Brillovox som startades som en talarserie för att ge konsten en röst. Och konsten är viktig för Taverna Brillo. Genom de 9 åren som Taverna har vi liksom lyckats göra en hel del utställningar. Vi har 2 stycken utrymmen. Dels växthuset där bak och Bar Brillo som vi gör utställningar. Och ungefär, ja, om vi har tur så gör vi 10 utställningar per år per utrymme. Så genom åren så har vi gjort ungefär 150 utställningar. Och sen tillkommer det också en antal andra saker som till exempel performances. När Taverna Brillo fyllde 5 år så hade vi en kille som heter Micke Reuter här som jag vet att en av våra talare är lite förtjust i. Hans performanceverk. Och det finns ju även en mängd verk som är permanenta och införlivade i bygget. Så de flesta av er sitter just nu på Greensbag av Nugg. Och bakom oss så hänger Danne Wolgers Nattfiskare. Och en annan vägg vid baren är vigd åt Exet. Och ja, runt omkring oss hänger även verk av Dennis Grünstein, Walter Niedermayer, Spencer Finch och Håkan Renberg såklart. Och vi jobbar ju lite annorlunda med konsten också. Vi, till och med lamporna här är gjorda av Handarbetets vänner, elever från Handarbetets vänner. Och när man går ut så passerar man Oscar Korsars Eva och Erik Eriksson och Lars Arrhenius har gjort ett hjul som man snurrar på. Så det är liksom integrerat i lokalerna. Det finns mycket att se och jag behöver inte skryta mer om konsten. Men det som fascinerar mig mest gällande konsten är när man får höra historierna bakom verken. Och det var därför som vi skapade Brillovox egentligen, för att ge konsten en röst. Och därmed ge verken mera liv, liksom, så att man förstår det mer. Så det är lite med denna bakgrund som jag skulle vilja presentera våra årets sista talare på Brillovox faktiskt. Karin Mamma Andersson och Siri Pettersson. Karin Mamma är en av få svenska konstnärer som även är stort internationell och senast aktuell med en solutställning på Louisiana. Och som första svensk på flera decennier. Och Karin är en målare av rang, eller en konstnär av rang. Siri Pettersson är konstväverska som vigt sitt liv åt att utkristallisera textila verk. Och hon har arbetat med flera internationella konstnärer helt enkelt. Så jag tänkte att ni skulle få introducera eller presentera er själva helt enkelt med 2-3 meningar eller så mycket ni behöver helt enkelt. Välkomna. Vem ska börja? Du kan börja. Jag låter lite konstigt för jag har varit lite sjuk. Jo, jag är ju egentligen målare och jag är ganska snäv i det elementet. Jag har inte hållit på med så mycket andra grejer, kanske lite grafik och sådär och några offentliga utsmyckningar. Jag har gjort lite mattor till Märta Mås till exempel. Jag tror ni känner mig mest som målare. Jag tror inte jag behöver kanske säga så mycket mer. Jag... Gud vad ovant det är med mikrofonen. Ja, man låter lite klok. Jättekonstigt och lite nervös. Men jag är vävare och har jobbat med tidigare bland annat Andreas Eriksson. Men också jobbat med egna textila verk.
främst i liksom en tyngre kvalitet. Draperier har jag gjort mycket tidigare. Jag är utbildad på Handarbetets vänner. Och vi har senaste året samarbetat kring ett stort vävt verk. Ja, och också även med de här gardinerna, ja, till Svensk Tenn. Precis. Mm. Jag kan säga att Siri är min systerdotter. Exakt. Så vi har känt varandra väldigt länge. Han tänkte fråga om det här. Det är det jag ska komma till nu. Jag kommer före dig nu, Kalle. Ja. Så vi känner varandra väldigt väl. Okej, jag tänkte ju säga så här. Jag har ju förstått att ni känner varandra sedan länge tillbaka. Och det vore kul att höra om era första minnen av varandra. Och har ni något sånt? Ja, Siri var en väldigt känslig baby. Hon var så här lätt skrämd då. Men sen har vi haft fruktansvärt roligt under hennes tidiga barndom. Var tillbringade varje sommar tillsammans uppe i Norrbotten. Hon är en otrolig badare och en otrolig friluftsmänniska. Gillar att vandra och sådär. Nej, men jag vet inte, första minnet med Siri, det måste ha varit när hon bara var någon vecka. Jag tänker att du har liksom de bebisminne. Ja, det har jag. Men när du förberedde eller sa frågan innan här, så det första jag tänkte på var när jag och min bästis Torun, vi var bästisar på mellanstadiet och högstadiet, kom till Stockholm. Jag är uppvuxen på Gotland och vi åkte över dagen med färjan till Stockholm och vi var liksom och shoppade här i stan och gick till frisören. Ja, vad kul. Ja. Jo, min syster, hon har alltid varit lite påver, så jag har velat liksom bjuda Siri på lite så här guldkant på tillvaron och få saker som inte syrran skulle köpa, så här. Roliga peruker och smink och sånt där. Fint. Då kommer ju följdfrågan. När var det första gången ni förstod att ni ville arbeta tillsammans? Men det var nog ganska tidigt. Jag tyckte det var väldigt tillgång att någon började jobba med textil och så här. Jag tycker alltid att det är kul att samarbeta med folk man känner väl, att man också förstår varandra. Både jag och Jocke har jobbat mycket med våra söner till exempel. Och det känns ju, Siri är ju nästan som en dotter. Så det har alltid känts som att man kan ha väldigt rak och enkel kommunikation mellan varandra. Mm. Det har inte varit något konstigt, utan jag har känt din integritet och jag tror du har känt min också. Så här, nu under det här samarbetet så har vi ju, jag har 100% litat på Siri. Jag har gett henne helt frihet att tolka skissen som hon vill. Och sen har hon stämt av ibland och så. Och då har vi kanske ändrat någon färg och så. Men jag tror att jag fattar nog redan när du gick på Nyckelvik att det var att man kunde göra grejer ihop. Jag tror redan då att vi började prata om det. Jocke har ju också projekt med dig. Så att, Och det var samma för dig, Siri? Ja. Ja, jag håller med instämmande. Det kan man också säga faktiskt. Min syster har hela tiden försökt att bromsa Siri att hon ska bli textilkonstnär. Hon har sagt, kom inte att klara dig med det där. Det är bättre att du blir lärare. Och det där har jag haft som ett eko från min syrra och min mamma och pappa. Alltså att de hela tiden försökte bromsa mig och tyckte att jag skulle skaffa ett riktigt arbete. Så därför var det liksom, jag såg det som ett mission att stötta Siri till 100% från början. Och det har verkligen känts som att du har liksom hela tiden och även faktiskt bearbetat syrran. Säkert. Många promenader säkert. Då jag har liksom varit tvungen att hon klarar sig. Spola ner henne liksom. Ja, nu vet jag inte om alla vet det, men det finns ju ett speciellt verk som vi också kommer diskutera lite mer som ni har gjort för Teatergrillen, ett platsspecifikt verk. Så jag skulle vilja väl höra lite mer er berätta om det verket. Ni kanske kan säga några meningar var om verket. Jag kan säga först att PG och jag har pratat om det här projektet i många år. Jag kan tänka mig att det handlar om 5-6 år. Som han första gången frågade om jag ville göra något specifikt verk för Rish eller Teatergrillen. Och sen kom vi överens om att den här böjda spotten som är när man kommer ner för trappan till Teatergrillen, där det var förut bar men det är garderob nu. Att det vore fint att göra någonting där. Att det behövs ett textilt verk också, för allting är av sten och betong, så att
man behöver någonting som absorberar ljudet. Så det hänger ju ett textilt verk där nu. Ja, jag kommer själv ihåg för 6 år sedan när jag och PG såg ditt Märta Mås-matta helt enkelt, ja, på Atlanten. Ja. Och det är ju ett stort intryck både på honom och på mig helt enkelt. Så att jag förstår om det satt igång en process helt enkelt. Precis, men sen blev det... Jag tror det var PG också berättade väldigt skojiga historier om Teatergrillen, och det triggade mig ännu mer att jag skulle göra ett specifikt verk för den där platsen. Och så passade det bra för Siri också. Hon kom tillbaka från Berlin och hade jobbat med Andreas i 1,5 år. Va? Mm. Och hon behövde ett jobb, och jag kände att nu är det ju perfekt för båda två att dra igång det här. Och jag tror att jag hade titeln klar före verket. För att han berättade mycket om när på 60-talet att det var väldigt mycket så här äktenskapsgrejer, och männen kom dit med sina älskade in och det fanns små lönngångar och sånt där. Och då tänkte jag att den skulle heta Älskarinnorna och grottan. Så det är det den heter. Och utifrån den titeln så började jag göra den här bilden. Då misslyckades några gånger också. Nej, det är bara olika alternativ. Ja, det kan man säga om man är snäll. Mm. Men sen kan man väl säga att skissen har ju ändrats lite under skissen har liksom ändrats, formatet kanske, ja, ändrades lite. Precis. Vi justerade vissa mått och för att det skulle passa in liksom exakt där den skulle hänga. Men vi har ju pratat om det i flera år, och liksom du och jag har också pratat om det länge, och att det inte riktigt var timing för mig för att jag hade andra uppdrag och så. Och nu precis. Passade det. Siri, jag håller på sytt i över en vecka på Gotland, monterat ihop 2 olika delar. Mm. För att det ni ser på filmerna här, det är egentligen själva bakgrunden på väven. Men, nej, det är faktiskt draperiet. Är det draperiet? Ja. Ja, det har inte jag sett. Ja. För sen är det ett draperi som hänger ovanpå. Jag tycker också det är ganska fint, för det heter ju Teatergrillar och det ligger precis bredvid Dramaten. Så det fanns en sorts poäng med att göra en ridå också på bilden. Den blir ju väldigt stor. Jo, jag tänkte på det här, Siri, för jag har inte hängt med riktigt på det här jobbet. Men jag vet ju att när man gör sånt här så är det ju så viktigt att få rätt färger på hur man jobbar. Har du färgat alla de här garnerna själv? Ja. Det är så. Ja, kan inte du berätta lite om det? Jo, jag kanske kan hålla den här samtidigt för att det känns bra för mig och ni kanske vill titta. Tryckt. Det här är ett prov som jag vävde innan jag började på det stora verket. Och det är för att det var dels för att testa färgerna. Så att innan jag vävde provet så provfärgade jag de här färgerna. Och man behöver också liksom bestämma kvaliteten, hur tjock väven ska vara. Och liksom att den blir tillräckligt stabil och sådana där grejer. Också själva tekniken. Det finns ju alla möjliga sätt att tolka din skiss på. I alla möjliga vävtekniker. Väv är liksom inte en sorts väv, utan det kan vara flera sorters väv. Så att här i provet så testade jag på ett ställe att göra såna här kelimhål liksom, till exempel. Det är kanske svårt att se för alla här. Men jag kan hålla upp. Ja. Okay. Men då provfärgade jag för det här provet och vävde det. Och sen tittade vi på det tillsammans. Mm. Och då justerade vi färgerna lite. Ja. Vi dämpade tror jag, det gula, och så gjorde vi det röda mörkare. Och precis. Det. Och vi valde nästan ännu mörkare blå än den. Ja, eller jag tror att det var den här blå som vi bestämde den mörka istället för den här. Ja, exakt. Att vi så här valde mellan exakt. Dem. Också lite hur liksom, det här är ögon. Hur detaljerade ska man göra ögonen? Och. Men det här med färgningen har visat sig nu, tycker jag. Alltså när man väver så sitter ju fast i vävstolen och försvinner hela tiden. Så man ser bara 20 centimeter av verket hela tiden. Och det förnyas hela liksom, bilden växer fram så här och så försvinner den. Och man kan aldrig få distans. Så nu när jag har klippt ur och liksom kan se väven på avstånd så förändras färgerna ganska mycket. Och vi har inte hunnit prata om det så mycket ännu. Men det var lite av en så här upptäckt för mig att det
blir garnet blir väldigt mycket ljusare. Luddet liksom gör bilden mycket ljusare. Så att det måste man tänka på. Ja, fast det här är ju inte det här är liksom inte. Ja, då blir det ju mörkare istället. Exakt, exakt. Ja. Så att det är mycket såna där tekniska upptäckter som jag har gjort längs vägen också. Jo, för ingen av oss hade ju den erfarenheten. Nej, för när du har vävt till Andreas, då har det bara varit... Då har det bara varit oblekt lin. Liksom. Ja. Och sen har jag vävt den här typen av bildväv på skolan i utbildningen. Men det var i den här storleken. Liksom. Så när man kommer upp i storlek så blir det ett annat uttryck. Ja, du har ju lånat varit... också vävstolen av Varian. Precis. Sen har jag hyrt en stor vävstol som är 2,20 bredd av en kollega och kompis som heter Ariana Funk. Och... vad var det jag skulle säga om det? Ja, hon har också hjälpt till med färgningen. För att det är ju väldigt mycket jobb att färga. Typ hur många garn färgade vi? 20 kilo kanske eller någonting. Mycket. Mm. Det är ett stort verk. Mm. Jag vet inte om ni alla har förstått det här. Men det här är ju bara för att ställa platser på teatergrillen egentligen. Det är här väven kommer hänga så småningom. Så det är därför ni är här. Jag tänkte höra lite... Alltså, verket kommer finnas på beskådan då från... Den 19 ja. Januari. Precis, slutet av januari nästa år. Så den 19. Men Karin, kan du berätta lite mer om ditt skapande då? Jag tänker, du fick några instruktioner eller några idéer. Eller, instruktioner fick du väl i princip kanske lite mått? Jag tror att jag och Siri var där samtidigt och vi mätte och grejade och kollade hur högt vi skulle kunna göra den och hur bred och sådär. Det är ju lite speciellt också i och med att den är böjd, väggen. Så vi måste ju skaffa en specialskena som håller upp den och så. Nej, jag vet inte. Jag tror inte att jag tänkte så annorlunda mot när jag målar egentligen. Utan jag gjorde ju en målning för att kunna utgå från den. Först började med en väldigt stor för att jag tänkte att det fanns en poäng i det, men det blev jättedåligt och då började jag göra mindre skisser. Hur stor var den jag gjorde? Den var så här ungefär. Nej, så här liten. Var den så liten? Den är ganska liten. Ja, okej. Okay. Ja. Inte ihåg. Ja. Men att storleken varierar är ingenting som är läskigt eller något sånt där. Jag såg tal här på Magasin 3. Han alltså, formatet på ett verk är ju jätteavgörande, skulle jag vilja säga. Att det är ganska svårt att växla från, om man har hållit på ett tag med ett visst format och så sen plötsligt gå ner väldigt mycket. Det är nästan svårare för mig att gå från stort och gå ner än tvärtom. Det finns en frihet i att... Nu pratar jag inte om utsmyckning utan nu pratar jag mer om när jag målar. Att jag kan tycka att det finns en frihet i ett stort format nu för tiden. Och att jag känner mig mer hämmad när det är ett litet format. Så då måste jag hålla på i några veckor innan man kommer igång. Nu har Jocke något att säga. Jag tänkte så här, det här med skisser och sånt. Jag tycker det är jätteintressant med skalor såklart. Men när jag har gjort textilskisser till andra... Jag vill höra vad Siri säger om det här också. För att ibland är man ju små. Vissa väverskor eller om man kan göra applikationer eller vad som, de blir skitglada att de är små, att de får tolka själva. Och gör man en stor som ligger närmare det formatet, det kan bli stelt också för att de följer för mycket. Vad har du att säga där? Ja, men jag tänker att den här... Alltså, nej, i alla fall i den vävtekniken som vi valde för det här verket, som är liksom någon slags rullakansteknik eller klassisk bildvävsteknik, så måste man förenkla. Det går liksom inte att göra en direkt översättning, utan det blir en tolkning och en förenkling av din skiss. Och på det sättet tror jag att det var bra att den inte var så stor, för att hade den varit liksom i 2x3 meter, då hade det varit, jag tror kanske att det hade varit liksom, att jag hade känt mig mer begränsad att följa de exakta linjerna. För att det kanske hade varit möjligt. Men det är tråkigare också. För att egentligen är ju hela grejen att det är ett samarbete. Mm. Och att det finns en tolkningsgrad där. Det har ju vi känt när vi har jobbat med Märta Mås. Att man blir överraskad och glad när de har gjort egna tolkningar av vissa ytor och sånt där. Att man tycker att de har höjt det.
Men jag tänkte nu innan samtalet funderade jag lite. Och på ett sätt, man kan ju tycka att varför ska man väva din skiss? Alltså, när man gör mycket enkelt. Det är liksom egentligen ett ganska omöjligt uppdrag att försöka förstora den och översätta den i en textilteknik som är väldigt sträng. Liksom. Jag måste förhålla mig till inslaget och varpen. Och det är det rutiga förhållandet. Det finns liksom inget annat. Mm. Och för att få mjuka former så då blir det liksom trappsteg. Mm. Så det där mjuka är ganska egentligen omöjligt att väva. Men jag tror att det är det som är spännande också. Absolut. Att det liksom... Jag var på Bukowskis, den här klassiska decemberaktionens visning i helgen. Och då fanns det typ 6-7 stycken riktiga gobelänger. Det är från 1600-talet och 1700-talet tror jag det är. Tidigt 1700-tal. Och det är ju någonting helt annat än måleriet från samma tid. Det är ju verkligen det. Och det var ju till också för att isolera... mot kyla och få en bättre akustik. Och det är ju det handlar om i det här fallet också. Att visst hade man kunnat gjort en målning och hängt upp där, men det här blir ju någonting som är lite mysigare och lite mera... Det gör någonting för rummet på ett helt annat vis. Det behöver inte vara bättre, det är inte det jag menar, men ja, det är någonting som har med interiör att göra. Att det är verkligen ett hantverk och det är fint att det är så. Kan ni kanske beskriva motivet lite mer? Jag vet ju, Siri, du har ju levt med det här motivet i ett år nu och sett det varje dag. Ja. Och jag vet inte, har ni kunnat diskutera motivet? Har vi gjort det? Alltså, vi har inte diskuterat så mycket. Nej, under gången. Tycker inte jag heller. Ögonen har svävat lite ibland. Och så här. Och det är någon sorts droppstensformationer. Alltså, för några år sedan så gjorde jag några träsnitt. Och det var från Tiberiusgrottan som man hittade i Italien på 50-talet. Var det, tror jag, några pojkar som av misstag bara hittade den här grottan med fantastiska skulpturer. Eller om det kanske var 30-tal, jag kommer inte ihåg. Och utifrån den lilla boken hittade så gjorde jag en massa träsnitt. Och där var det flera så här grottformationer. Och då blev jag väldigt sugen på det där med grottor. Och det är flera konstnärer som jag har tyckt om och inspirerats av som också har hållit på med grottor. Så att det kändes ganska naturligt att i och med att jag kom på titeln Älskarinnorna och grottan så var jag ju där i alla fall. Liksom och, ja... Så själva grottan är ganska tydlig, men sen finns det en svävande ögon i motivet också. Mm, det är alla blickar liksom, som, när man kollar runt så här, blickar. Mm. Vem som tittar på vem och vem som tänker på vem och så. Mm. Så i det här fallet så var motivet lite med platsen i åtanke? Eller? Mm, det var det faktiskt, absolut. Mm. Jag tycker också att Teatergrillen är en grotta. På riktigt, att man går ner där och det är väldigt slutet. Och om man tänker på Risch till exempel eller Sturehov eller det här stället är kanske också lite mer grottlikt. Men att det är mer öppna rum. Men Teatergrillen är verkligen ett slutet litet hål på något sätt som ligger lite under marken. Så. En lyxig grotta kan man säga. Ja. Och Siri? Motivet. Hur känns det att ha haft ögon som har stirrat på dig i ett år till? Nej, men man blir liksom helt avtrubbad alltså, efter ett tag. Det är liksom bara ett... Jag vet inte, det är lite svårt att säga något om det nu. För att jag har liksom svårt att se på det nu. Det är bara... Är det inte lite som att bygga pussel? Det är lite så att man håller på och försöker lösa små grejer. Och nu, eftersom jag tittat på den så mycket, är det som gardinen som man har i sovrummet hemma. Liksom. Det är så, har blivit så vardagligt på ett sätt. Men det ska bli väldigt kul att se den på plats. Alltså det kommer bli liksom något helt annat, tror jag. Också att jag bara har sett det väven liksom, liggande. Men när den kommer upp på väggen så, här, så kommer man få ett annat perspektiv. Det ska bli spännande faktiskt att se den på plats. Absolut. Verkligen. Och Karin, jag fick precis reda på att du även varit lärare i Finland under en period.
Och, ja, och att en av dina före detta elever köper fortfarande lika stanna stövlar som du hade då. Det var kanske 20 år sedan. Men det viktiga för henne var att du lärde henne att se himlen på nya sätt. Mm. Och kunna, för att hon skulle kunna måla av den på ett bättre sätt. Finns det någonting i den målning som är skissen till älskarinna och som du betraktat på ett visst sätt och fått målningen att bli annorlunda liksom så här? Nej, jag vet, förstår inte riktigt frågan. Nej, okej. Om det finns någon teknik som du tycker så här, med till exempel motivet i ögonen eller någonting som har lyft målningen på något sätt eller som har blivit annorlunda. Alltså, väven är så jävla mycket bättre än skissan, det kan jag säga. Okay. Nej, verkligen. Verkligen. Alltså, det är midsvid skillnad. Som skiss hade jag nog inte ställt ut den. Men jag förstod att den skulle kunna funka som en bildväv. Mm. Så vis av erfarenhet med Märta Måsmattan och andras skisser, liksom så här, så. Nu har kommer Jocko med. Jo, det behöver du. De hör dig inte annars. Det är säkert, men jag kan ju skrika och. Men, du, jag ska bara säga så här, Karin, det låter ju som att du har gjort en skiss. Du har bara gjort 20 skisser till det här. Jo, så är det. Så är det. Väljer man. Ja, så är det. Precis, så är det. Ja. Och det är ju dessutom ganska bra att man har någon som kan hjälpa en att välja ut en skiss också, kan man säga. Ja. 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 Jag kommer en annan lite luddigare fråga. Men finns det någonting i din utveckling som har blivit ett trappsteg som gjort att när du tog det förbi det eller började använda den tekniken eller det synsättet så blev alltid ditt måleri annorlunda liksom så här? Man kan säga så här, att varje gång jag har lämnat måleriet och gjort någonting annat så har jag känt att jag har höjt mig på något sätt och blivit friare som konstnär. Till exempel var det så här, när jag, bara att börja med grafik var en jätteviktig grej för mig. Då kom man ju in i en verkstad med andra människor och var tvungen att kompromissa och var tvungen att tänka på ett baklängesvis på något sätt. För att som målare så kan man hela tiden måla över och ändra, men när det gäller grafik så måste man planera processen på ett annat sätt, och det har ju gett mig något. Men framförallt när jag började med göra egna tryck och köpte en egen tryckpress, det var väldigt viktigt för mig. Det var liksom någonting som hände där. Men jag tycker nog även när jag har jobbat med textil och sånt att jag blir friare och kanske lite mer abstrakt. Det har ju alltid funnits en önskan hos mig att bli mer abstrakt, men jag har inte riktigt klarat av det. Men, Och Siri, har du några liknande upplevelser? Att... Nej. Du gör ju ganska annorlunda saker när du gör dina egna grejer. Ja. De är ju inte alls figurativa sätt. Det har inte riktigt med varandra att göra. Men det kanske är... Alltså jag tror att... Det blir så intensivt nu när jag har jobbat med den här bildväven i liksom 10 månader. Då behöver man ha en helt annan kvalitet. Ett annan, jag vet inte, men det kanske är det där med liksom variationen. Du säger grafik och så målar du lite. Att man behöver liksom variera teknikerna. Och även om jag väver hela tiden så är det så otroligt annorlunda att väva bildväv och att väva ett dubbelvävt draperi liksom, som är tunt. Så den där variationerna är nog bra för liksom, arbetet och pulsen. Ja. Tack. Finns det någon målning som du skulle vilja göra textil? Finns det någon målning som du skulle... Alltså det skulle vara roligt att höra någonting som du skulle vilja tolka. Mm. Och finns det någon som du skulle, Karin, vilja göra textil? Jo. Jag tror att varje gång man gör en sån här grej så känner jag nog att man blir sugen på att göra ännu något annat och prova på ett annat sätt. Mm. Det känner jag ju verkligen. Just Märta Mås som företag har skumpat omkring i mitt huvud sista veckorna. Jag gick förbi där igår också när jag
var på Östermalm, så gick jag förbi Märta Mås lokal och tänkte jag så, undrar om jag skulle ta kontakt med dem igen. För att det finns något kul i det där, att man provar någonting annat och vill prova något. Men det är inte så att jag tänker på något speciellt verk eller så. Då skulle jag nog vilja anpassa det efter det textila. Men hur känner du, Siri? Du vill väl mest jobba med dina egna grejer? Den där variationen är, det är liksom bra att ha det parallellt. Men jag tyckte med det här projektet att det var jättekul att få jobba i färg. För att jag hade ju vävt bildväv för Andreas tidigare och det var liksom bara i obleklin. Så det var en kick att få färga och så. Men jag har ingen speciell målning som du har gjort som jag tycker borde vara textil. Men nu är du ju på väg och ska jobba med Jocke. Ja, precis. Vi får se. Karin, du berättade tidigare att det fanns någonting med det abstrakta som du lockas av kanske, eller som du kanske vill söka dig till, eller? Just det, har varit så jättelänge. Mm. Och jag tycker själv att jag har gått en bit på vägen, men jag är absolut inte där. Mm. Jag tror folk är jättetrötta på att lyssna på oss nu faktiskt. vi lyfter in Johan och frågan. Det är bättre. Jag skulle vilja veta vad du använder för färger när du färgar garnen. Alltså, du har ju en provlapp där, så du kan ju peka på det blåa och säga vad du använder. Ja. Och hur ni kan översätta Karins målade färger till dina färger. För att färgerna reflekterar ju på olika sätt. Ja. Om det är pigment i Karins färger, så vad har du att färga med? Alltså det är såna liksom syra färger, heter det, kemiska textilfärger för ull. Men har det varit svårt att översätta pigmentfärgerna till syra färger? Ja, alltså det är ju svårt, det har inte blivit exakt. Nej, jag måste säga att du har ju verkligen haft så många olika variationer. Ja, det var liksom jätte, hur många kulörer som jag använt i väven. Men det alltså det blev väldigt tydligt, för att när jag hade vävt det här så pratade vi om att göra det ljusare. Mm. Det var lite mörkt. Jag tycker att den här är väldigt exakt. Mm. Så skissen. Och vi gjorde, egentligen så är ju resultatet mycket längre ifrån skissen. Ja, den här är liksom närmare egentligen. Ja, exakt. Men vi ljusade väven är bättre det än skissen faktiskt. Ja. Det kan jag säga. När du testar många olika... Nu fortsätter jag på Johans fråga här. Om du ska göra till exempel en gul variant, gör du 10 varianter då på det gula och så väljer ni en av dem? Nej, jag har 10. Jag hade säkert 10-15 olika gula som jag liksom har blandat i väven. Precis, för det tar ganska lång tid att liksom hitta rätt. Ja, och det gör ju den gula ytan liksom levande om man har 5 olika gula trådar istället för bara en, för då blir det liksom platt. För jag vet till exempel, till exempel när Märta Mås gör, då har de ju många olika typer av färg i knutarna. Ja, men det är samma sak. Det är liksom samma princip. Varje knut liksom i intensitet olika, i färg. Ja. Och när man färgar, man kan ju färga på olika sätt, men jag har liksom en ganska fri... Jag gör inte ett färgrecept och så följer jag det och så blir det exakt, utan jag gör ett stort färgbad och så doppar jag lite, fyller på. Alltså det är ganska sådär... för att det är roligare och det blir liksom bättre, tycker jag. Nu har vi en till fråga. Ja, nu har vi kommit in till frågestundsdelen helt enkelt. Hur förhåller du dig till skissen? Alltså, hur jobbar du utifrån den? Hur håller du koll på vad det är? Du gjorde en stor. Exakt. Din skiss, originalskissen, är så här stor ungefär. Och sen har jag printat upp den i svartvitt i 2x3 med skala 1:1. Nej, utan den är bara svartvitt. Jag liksom gjorde din skiss skarpare och gjorde jag den svartvitt. Du ritar väl av den först? Exakt. Man kan se den, tror jag, ibland. Och sen har jag haft den under varpen. Och så var ABBA-tryck gjorde din svartvita skiss stor. Precis. Så den har liksom följt med under som en karta. Eller... Vad är det som hänger och dinglar där? Det hängde någonting där. Det kanske var tussarna som alla de här... Där. Ja, de där?
Ja, men det är liksom själva garn. Då väljer jag så här, den svarta och så tar vi den svarta. Ja, vad heter de? Trissor. Det är liksom en del av, det är de som styr varpen upp och ner så här. Vävstolens det är som mekanik. En, det, liksom, du är som en sjöman som seglar. Ja. Ja, det är som en med dator. Lattor och grejer så här. Mm. Och där, i din bok som du visar i filmen, så har du på färgprovet. Ja. Men det blir väl olika om man färgar på garn. Ja. Ja, alltså eller det kanske inte gör så mycket till. Nej, jag har inte behövt göra det exakt. Nej, jag har liksom alltså, perfekt. Vi har ju inte träffats många gånger nej. Egentligen. Jag har väl varit ute hos dig kanske 4-5 gånger. Ja. Ja. Under alla de här månaderna. Ja. Mm. Nej, men nu måste vi sluta. Vi kan inte hålla på så. Om det inte är någon som har någon jätteviktig fråga och känner att det är någonting som är obesvarat här, så säger vi tack och adjö. Ja, tack och adjö. Okej. Tack så jättemycket, Karin och Siri.